Stillhetens yogas, kroppens bön, näckrosen, tystnadens blomma. Ställ dig i en god stående ställning. Fötterna är höftbrett isär och tårna pekar framåt. Du kan blunda. Känn efter inifrån att du står upprätt men avspänt. Ansiktet, axlarna och nacken är avslappnade. Fötterna är stadigt rotade i marken och gässan är lyft mot skyarna. För ihop handflatorna framför bröstkorgen. Du kan buga lite. Se på händerna. Öppna pekfingret, långfingret och ringfingret. Händerna formar en blomknopp. Du kan tänka på den tysta näckrosen vars rötter är djupt rotade i dammens botten. Blomman växer. Sträck upp händerna framför ansiktet. Blomman är fortfarande i knopp. Följ den med blicken. Blomman öppnar sig i ljuset. Öppna handflatorna och sträck ut fingrarna med handlederna ihop. Ansiktet är vänt uppåt. Också vi kan öppna oss. Släpp händerna, öppna armarna och sträck ut dem. Böj över ryggen en aning bakåt. Lyft upp hjärtats område. Hjärtat öppnar sig för ljuset. För Guds kärlek. Böj dig djupt ner i framåtfällning. Knäna kan böjas. Vi lägger blomman på hjärtats altare. Lyft upp ryggen en aning och låt armarna långsamt röra sig i roterande rörelser. Slappna av. Det är som om kronbladen skulle röra sig långsamt på vattenytan. Kom lugnt upp med böjd rygg. Stå upprätt men avspänt. Bli stilla. Var närvarande här och nu. Inre stillhet. Vi gör näckrosen en gång till. För ihop handflatorna i tacksamhetsställning framför bröstkorgen. Se på händerna. Händerna formar en blomknopp framför hjärtat. Blomman växer, fortfarande i knopp. Blicken följer den. Blomman öppnar sig. Också vi öppnar oss. Djup framåtfällning, blomman på hjärtats altare. Lyft ryggen en aning. Blommans kronblad rör sig långsamt i vattnet. Kom upp med böjd rygg. Stå upprätt men avspänt. Du kan rulla axlarna. Sträva efter att nå en god och rofylld närvaro. I näckrosövningen kan vi med hjälp av kroppen stärka vår tilltro till att det alltid är möjligt att växa till i inre ljus, harmoni och kärlek.